semifinalen. En semifinal som förresten spelas i två möten. 9-10 januari, första som kommer från Deportivo La Coruña. Somras. Fall. Landslagsman för Marocko. Ja, fin översticks, fint. Fyra stycken. Bofall. Ja, det gör han fint. Han har börjat bra, Bofall. Kan han få en hörna utav det här? Nej. Han får ingen frispark heller. Kevin Friend är alltså dagens. Ja då. Burton snett bak. Och nytt, ny möjlighet i mål. Ett tungt. Välplacerat skott. Försvarsmuren. Bofall försöker gå emellan. Två Arsenalspelare får. Istället blir det ett väggspelsförsök som inte lyckas. Bofall kliver in framför Iwobi. Han är ganska... Nu ska vi se. Steven Davis. Steven Davis, ut till vänster. Bofall. Snett bakåt och Bertrand i mål. Med en touch med höger, en skott med vänster. Lyckas Southampton bryta. Bofall kommer fram. Långspringet till höger. Och titta här. Han har ett mål på sina möjligheter. Bofall gillar att dribbla och trixa och fixa och det går ju ganska bra. Det är ingen offside. Bofall kommer han runt där. Han är full med kreativitet, marokkanen. Och det blir lite för mycket till sist. Men han visar fin teknik. Mittbacken. Bofall in i straffen och Bofall skjuter. Och det är inte långt borta. 3-0 här. Ja. De kommer inte igenom riktigt. Börjar bli lite frustrerade Arsenal-spelarna. Och här visar... Bofall. Det är bra. Han har gjort en bra match. Och han är...